på er. Mitt namn är Lina Watz och jag är simmare i det svenska paralandslaget. Och idag så tänkte jag köra ett litet rörlighetspass som ni gärna får hänga med på. Och det här är ett pass som vi brukar köra innan vi hoppar i vattnet på våra läger. Och det är också ett pass som jag brukar köra ibland på morgnarna för att vakna till lite och så. Parapep. Blå text i gul fyrkant. Det är också viktigt att komma ihåg, precis som vanligt, att om det är någonting som gör ont eller som inte känns bra, så hoppa den då eller försök att göra om den så att den passar er. Men det var typ det jag vill säga, så att vi kör igång helt enkelt. Den första övningen, då kommer vi att ligga på rygg. Marching. I blå text mot vit bakgrund. Och det som är viktigast i den här övningen, det är att trycka ner svanken ner i marken. Man ska inte få in en hand under ryggen. Och när ni gör det så håller ni upp båda armarna och båda benen i luften och så kör ni diagonalt. Och så kör vi 10 stycken på varje arm. Lina, 25 år, hög, stram, blond hästsvans till axlarna. Ljusbruna ögonbryn, djupblå ögon, rak näsa, fylliga läppar, stort leende. Ett runt födelsemärke på vänster kind och ovanför höger läpp. Vältränad. Nedanför höger knä sitter en vadprotes i stål med fot i svart kort strumpa. Vit kortarmad t-shirt, svarta träningstights till anklarna. Hon ligger på rygg på en mörk lila yogamatta i en rund studio med grått golv. Väggen föreställer diffusa cirklar i rött, vitt, grönt, orange. Benen i 90 grader, armarna sträckta mot taket. När höger arm sträcks ut bakom huvudet gör även vänster ben det och vice versa. Sätter händerna bakom låren. Så någonting. Rullar upp till sittandes. Och den andra övningen, det kommer också vara en magövning och vi ska ligga kvar på rygg. Och det här jobbar med sidan av magen. Och då så ska ni sträck åt sidan och ta på hälen. Och det här gör vi också 10 gånger på varje sida. Alternerande häl-touch. Hon håller skulderbladen 10 cm ovanför marken. Vrider kroppen. Rör höger hand vid höger häl. Vrider kroppen åt andra hållet. Vänster hand rör vänster häl. Bålmuskulaturen påkopplad. Så, nästa övning, den kallar vi för katten kossan och då står man på alla fyra. Och på katten så skjuter man rygg så mycket man kan. Ska kännas mellan skulderbladen och sen på kossan så svankar man ner. Och så gör vi det 10 gånger. Katten och kossan. Lina låter nacken följa ryggens riktning mot golvet när hon rundar ryggen uppåt. När hon svankar ser hon lätt upp mot taket. Så, och nästa övning vi kommer köra, det är en som vi kallar för ryggsimsdrill. Då kommer man att ligga på sidan, ena benet över det andra. Och sen så kommer man att gå runt med den översta armen hela vägen. Helst inte släppa golvet med varken det här knät eller med handen som går runt. Och det gör vi också 10 gånger. Ryggsimsdrill. Liggandes på vänster sida. Högra benet i 90 grader över det raka vänsterbenet. Vänster arm rakt ut framför sig. Med höger arm gör hon en cirkel med sträckt arm. Över höften, förbi knät, över huvudet, rakt ut från sidan. Huvudet och resten av kroppen ligger stilla medan armen cirklar runt.
Så. Och sen byter vi sida. Hon rullar över till motsatt sida, lägger sig till rätta. Och det är på precis samma sätt. Armen cirklar runt hennes huvud. Fingertopparna drar lätt i marken. Så, nästa övning som vi kommer att köra, den kallar vi i laget för reach. Står ni på alla fyra. Så tar ni ena armen och så tar ni den så långt ni når över på motsatt sida under den andra armen. Och sen tar ni samma arm upp och tittar på armen upp i taket. Och 10 repetitioner, precis som vanligt. Reach. Står på alla fyra. För sakta in höger arm mellan vänster ben och arm. Höger axel närmar sig golvet. Tillbaka med armen. Sträcker den upp i taket. Följer handen med blicken. Och så byter ni arm. Hon byter sida. Vrider kroppen när armen glider in under kroppen mellan arm och ben. Sen så ska vi köra en övning som jag använder för att mjuka upp lite i bröstryggen. Då behöver man en stol. Man ställer sig framför stolen. Sen så håller man tummarna uppåt. Och sen så svankar man neråt egentligen. Och kollar lite uppåt. Axelöppnare. Hon ställer sig på knä framför stolen som står med sittdelen mot henne. Händerna på sidorna ovanpå sittdynan, tummarna upp i luften. Och det här ska kännas ungefär vid skulderbladen skulle jag säga. Hon glider fram, sträcker ut ryggen, huvudet mellan armarna. Och det här kan ni göra några gånger, så mycket som känns bra. Jag brukar köra 5 gånger. Det stannar här nere en liten stund. Jag tycker att den övningen är superbra, speciellt om man brukar ha lite ont i det här området som är vid skulderbladen och bröstryggen. Nu så ska vi köra en till för bröstryggen när vi ändå är inne på det. Och då står ni på alla fyra. Jag vet att några kallar den här för sytråden eller någonting sånt, men då ska man i alla fall ta den här armen, höger arm under vänster arm så långt man kommer. Och sen ska man upp med armen så högt man kan, kolla upp på taket utan att lyfta någonting annat. Inga armar och inga ben. Och sen så gör man det 10 gånger på varje arm. Knästående bröstryggsrotation.
Hon trär precis som på reach in armen under den andra, som i ett nålsöga. Roterar överkroppen med rörelsen, sträcker upp armen ovanför huvudet. Hon gör bara övningen på en sida. Ja, nästa övning som vi kommer köra, det är en övning som man gör både på rygg och mage. Men vi kommer börja att göra den på mage. Och då lägger ni ner på mattan. Och så har ni armarna rakt utåt. Och sen så ska ni ta motsatt ben till motsatt arm och röra handen med tårna. Och då ser det ut ungefär så här. Och det ska man göra 10 gånger och det är inte ovanligt att man är starkare på ena sidan eller mer rörlig på ena sidan, och det är helt okej att det är så. Och målet är att kunna nå handen. Korset. Hon ligger som ett kors på magen. Armarna är utsträckta, vrider underkroppen så att tårna på vänsterfoten nuddar högerhanden utan att lyfta händer och armar. Hon alternerar fot varje gång. Och sen ska vi göra ungefär samma sak fast på rygg. Och då ska ni också ligga med armarna rakt ut. Benen sträckta. Så ska ni ta foten och röra vid handen. 10 gånger. Hon lägger sig på rygg. Benen raklånga. Armarna utsträckta som i ett kors. Vrider underkroppen, nuddar fot till motsatt hand. Hon sätter sig upp. Så, nästa övning, den heter Teacup Challenge. Och det här är lite av en utmaning. Och egentligen så ska man kunna göra det här med en kopp te. Men det kan inte jag göra än. Så, jag har min telefon istället. Och man kan ju ha någonting som är lite mindre ömtåligt om man vill. Men jag brukar använda min telefon. Och anledningen till att man gör det är för att man vill se till att handflatan hela tiden är vänt uppåt. För om man inte har det så kommer man att tappa föremålet man har i handen. Så, då ska man göra den här rörelsen. Och den här är lite komplicerad som det gäller att hänga med. Då går man först in med armen. Och handflatan hela tiden uppåt. Och kommer ut på andra sidan. Sen ska man gå över huvudet. Och sen komma tillbaka. Och den här rörelsen tycker jag kommer göra. Kanske, jag brukar väl göra 10 gånger per arm eller någonting sånt. Men den här kan göra, den var lite obehaglig i början. Man får verkligen igång en bra rörelse i axeln. Så gör lite som ni känner för och gör det väldigt långsamt i början. Sen kan man göra det snabbare och snabbare successivt. Men jag kommer köra 10 per arm. Teacup Challenge. Lina står på knä. Vänsterarmen hänger avslappnat ner vid sidan. Högerarmen i 90 grader. Handflatan uppåt framför sig. Mobilen placerad i den utsträckta handen. Hon roterar underarmen in mot sig. Den snuddar vid bröstet, går ut och upp. Hela armen följer med.
Handen gör en cirkel ovanför huvudet och kommer tillbaka till utgångsläget. Processen upprepas. Så, byta hand, och det kan också vara så även här att man är starkare på ena sidan än på andra sidan. Så det får man ta lite hänsyn till. Hon placerar mobilen i sin nu utsträckta vänsterhand. Upprepar rörelsen. Handen cirklar in mot magen, uppåt, bakåt, sneddar framför huvudet, cirklar och glider ner. Så, när man väl får bukt på den här övningen så är den riktigt bra. Och det är faktiskt en av mina favoritövningar. Men det tar lite tid att lära sig för att hela rörelsen ser lite konstig ut. Och nästa övning är också en ganska svår, alltså rent koordinationsmässigt. Och det är en form av axelrotation. Syftet med den här övningen, det är att man ska ha ena axeln högt och den andra lågt. Sen ska båda gå bak och mötas på mitten. Och på så sätt så masserar man ryggmusklerna med hjälp av skulderbladen. Och den här är också otroligt bra om man får till den. Och jag är bättre på att rotera åt ena hållet än det andra hållet. Och det tog tid innan jag ens klarade av det här från början. Men det är värt att ge det ett litet försök i alla fall, för det är som sagt en väldigt bra övning. Så då gör man 10 stycken på varje, åt varje håll. Axelrotation. Hon står på knä, ryggen mot oss, armarna hängande längs sidorna. Vänster axel gör långsamma, medvetna cirklar bakåt. Och byta håll. Upprepa rörelsen med motsatt axel. Jag tycker fortfarande att det här är en svår övning, men jag kan säga att när man gör den rätt så känns det. För att den är väldigt skön när den väl blir rätt, men det är inte alltid att det blir det för mig heller. Men det är bara att träna precis som allt annat. Sen ska vi sätta oss med benen i kors om man kan det. Jag har ett väldigt stelt knä när jag har min protes på mig, så jag kommer sitta med benet rakt ut. Och sen ska vi hålla armarna i kors över bröstet. Och sen ska vi rotera sida till sida. Och ja, vi gör det här 10 gånger, precis som allt annat. Och försöka stanna kvar en liten stund på varje håll. Det här kan kännas i magen lite grann. Och det är för att få lite ökad rörlighet i ryggen. Sittande ryggrotation. Hon vrider långsamt över kroppen mot först ena sidan, sedan den andra, armarna korsade framför bröstet. Hon plockar upp mobilen. Se på den. Så. Vi går vidare. Och nu kommer jag gå igenom några benövningar. Och
Där får man ju själv avgöra hur mycket man klarar av och kan göra och så. Och vi kommer börja med baksida lår. Och då ligger man på rygg. Man knäpper händerna bakom. Alltså ungefär vid knävecket, under knävecket. Sen har ni foten i 90 grader. Och sen så kickar ni upp. Och det här ska ju kännas i baksida lår. Och jag som har ganska otränade lår överlag tycker att det här är en ganska jobbig övning. Eftersom jag är ganska svag i mina ben. Bensträck. Ligger på rygg, höger fot i marken. Det vänstra benet i 90 grader med händerna bakom knät. Sträcker upp foten mot taket, tillbaka till 90 grader. Upprepar. Byter ben. Och här så ser ni ju att jag är mycket vigare i mitt högra ben. Men det är för att jag har inte alla senor där som jag har i mitt vänstra ben. Så det blir lite enklare. Då håller man bara lite längre ner. Högerbenet ligger mer mot magen än det vänstra gjorde. Hon sätter händerna i knävecken, rullar upp till sittande. Sen kan man också stretcha ut insida lår. Här kommer jag knappt tillräckligt långt in när jag har på mig protesen. Men det här ska i alla fall kännas i insida lår. Jag hade behövt gå lite längre in för jag är ganska vig i just de musklerna. Men sen så, ja, jag tycker ni kan sitta här tills... Tills det känns bra för er själva helt enkelt. Tills man känner att det börjar släppa lite och att det börjar mjuka lite. Stretching insida lår. Hon ler. Sitter på rumpan med fotsulorna emot varandra framför sig. Knäna ut till sidorna. Händerna runt anklarna. Lutar överkroppen fram. Så är det viktigt att trycka ner benen. Den här brukar jag göra utan ben eller utan protes egentligen. Men den är lite svår att ta av nu när jag har tights på mig. Jag brukar ha baddräkt. Då brukar allting gå lite enklare. Stretcha framsida lår. Det brukar jag göra på mage. Kan man göra stående också. Men jag har inte så bra balans. Och då är det helt enkelt bara att dra benet bakåt. Tills du känner att du stretchar framsida lår. Och sen så håller det här i kanske ungefär 30 sekunder. Stretching framsida lår. Ligger på mage, bröstet lyft, högerarmen som stöd. Höger ben i marken, vänster ben böjt. Hon håller vänster hand runt vänster fot. Nacken i rak linje med kroppen. Byter ben. Så det är ju fördelaktigt om ni har en klocka när ni gör det här. Jag har inte riktigt koll på tiden. Men ungefär 30 sekunder brukar jag köra när jag har klocka. Sätter sig upp på sidan, stryker sig över håret. Ja, sådär någonting. Sen brukar jag hoppa i vattnet och simma. Och då brukar jag känna att man har en helt okej grund. Nu har vi inte kört någon styrka med några gummiband och sånt. Utan det här var bara rörlighetsbiten. Men den kan vara viktig den också. Det var ungefär det som jag
tänkte köra idag. Superkul att ni ville vara med och köra det här passet. Som ni märker kanske så är jag inte världsbäst på att hålla koll på exakt hur många repetitioner jag har gjort i varje set. Men jag tänker att det är säkert ni mycket bättre på. Så kör ungefär 10. Kör så många varv ni vill. Jag skulle kunna köra det här ungefär 3 varv innan jag hoppar i vattnet. Så kör lite som det känns bäst för er själva. Så bra jobbat och lycka till med framtida pass. Lina Lerglatt, parapepp i gul text inuti blå fyrkant. Med stöd från Radiohjälpen i svart.